Nacka utökar till 2-0. Mål av spelare nummer 11, William Lidén, assisterad av nummer 18, Tore Lidfors. Tiden 6.43. Efter 8-5 gör Nacka 3-0. Mål av nummer 29, Tobias Rydberg, assisterad av nummer 25, Alexander Enqvist. Isaac. Efter 9.28 realiserar Tutto till 3-1. Mål av spelare nummer 37, Emil Bergfors, utan assist.
Nacka gör 5-1. Mål av spelare nummer 11, William Levén, utan assist i tiden 12.57 och strax där innan det tog på fulltal. Återstår en minut av första perioden.
Offside. Efter 18 sekunder i andra perioden utökar Nacka då till 7-1 mål av nummer 26, Charlie Landin. Han assisteras av nummer 19, Lukas Lundin, och nummer 10, Conor Pepe. Yes!
Nacka spelare nummer 25, Alexander Enqvist, utvisas 12 minuter för tripping. Och vid 12.32 gör Nacka 10-1, mål av nummer 10, Colin Ebbe. Thank you.